Hallå, hallå och välkommen till del 8 på Let's Play Super Mario Bros. 3 till Nintendo. Lite förändringar. Eller för det första ska jag kanske säga att äntligen kan jag fortsätta och göra videos. Har trots allt haft lite problem med min dator. Kan jag förklara lite mer i klippet sen när jag spelar. Ni ser att jag kör webcam. Det är en ny liten funktion som jag tänker testa lite. Och som jag sagt innan så det är ja. Ni skojar. Ja, tjatar extra på. Känns som att det var ett tag sedan jag spelade. Men jag har ju spelat andra spel så länge. Vill inte dö. Det var ingen power up heller. Nope. Jag vågar inte titta heller. Jo, det var så här. För en vecka sedan så spelade jag TF2 med Svenska Hjälpbyrån och Reala 321. Och någonting hände med datorn. Och plötsligt så ville den inte visa bild för mig. När jag kollade på videos till och med. Alltså det var inte bara när jag spelade spel utan det var även när jag kollade på videos, vilket var lite tråkigt. Så att jag fick lämna in den på Eleganten och det var där jag köpte ju datorn. Och det var nära. Det här kan vara farligt. Kom igen, låt mig klara. Låt mig få överleva. Aj. Aj, ja. Det överlevde inte, men aj. De fixade det, de bytte grafikkortet och sådana grejer. Och tyvärr så plockade de bort mycket grejer som jag har installerat på datorn. Bland annat Fraps och Camtasia Studio 7. Fraps hade jag på ett USB-minne så att det kunde jag fixa väldigt enkelt. Men Camtasia var lite svårare med, men tack vare min gode vän Cracky, Happy Hour, så fixade han det åt mig. Det är jag otroligt glad över. Han har räddat hela min YouTube-kanal, känner jag ut nu. Precis. Och så fick jag tillbaka datorn idag och har känt ett otroligt sug efter att spela in videos. Vilket, ja, som ni ser så spelar jag in nu. Och jag tänker köra 15 minuter som vanligt. Upp och över. Ni har märkt kanske också att jag har satt upp kameran på ett helt annat sätt. Varför jag har gjort det? Det är för att jag har en ny webcam nu. Som inte laggar så jättemycket i mörkret. Som ni ser nu så kanske det är väldigt mörkt där. Klockan är 20:10 på kvällen. Så att jag har inte som sagt haft någon tid till att spela in just idag. Då. Ja just det, vi får inte slarva med detta nu. Det har gått så otroligt dåligt. Då slarvar vi. Men det är okej. För vi tar nästa gång så. Hopp upp i röret. Och ner i andra banan. 27 extra liv kvar. Jag känner på mig att jag kommer tappa alla extra liv. Tack. Och så den där får vi inte. Om inte kan jag så glitcha oss ut. Eller om så man glider ut. Där kunde Mario fått det väldigt hett om öronen. Det där gick inte så bra. Sådär. Här kan vi nog inte göra sådana. Vi får nog göra massa sådana här grejer. Kom inte hit. Jag tror att jag skulle komma hit. Här har vi en power-up. Sådär. Så att just nu så kör jag facecam och jag vet inte hur länge jag kommer göra. Jag
tanken är att jag ska kunna göra det på alla videos. Precis som jag gjorde på Aragorn's Quest. Men varför jag inte fortsatte med videos eller webcam på Aragorn's Quest, det var väl igenom där i alla fall. Det var för att det blev lite laggigt som sagt. Så nu är ny kamera och ny satsning istället. Kom igen sådär. Men det har inte blivit helt av med Super Mario 3-videos. Det tror jag inte. Eftersom jag vet inte hur många som prenumererar på mig. Samtidigt som de prenumererar på Pupan 20. Men han gör ju även en Let's Play just nu på det. Jag vet inte om han gör det just nu. Jag kommer på nu förresten eftersom han har fått igång sin Dazzle. Men det blir nog snart fortsättning på den också tror jag. Och det är nice. Hoppas inte ni såg den där Steam-rutan heller där nere. Visade bara att Kalavru typ spelade Football Manager eller någonting. Så här. Ja, vad är det mer som är nytt? Jag köpte ett nytt ljudkort. Gjorde jag idag också. Jag vet inte om det är många som... Det är ingen som kommer ihåg min födelsedag så. Nej men vad heter det? Jag fyller upp på måndag faktiskt. Fyller 21 år gammal. Eller fyller 21 år gammal. Jag blir 21 år gammal på måndag den 1 oktober. Och mamma sa att istället för att istället för att de köper present och sånt åt mig så dör jag. Istället för att jag får procent av dem så dör jag. Fick jag pengar så fick jag gå runt på stan själv och kolla på någonting. Och jag har ju kollat på det där ljudkortet innan. Vilket ger mig som ett 7.1 7.1 virtuellt surround ljud. Ett SteelSeries Siberia någonting USB soundcard. Vilket faktiskt funkade väldigt bra, tycker jag. Det blev lite mer maffigare ljud. Jag testade på Amnesia bland annat. Nej! Spänningsliv. Jag känner mig ganska lugn ändå eftersom jag har så mycket extra ljud. I alla fall koll på Tino så jag inte drar över. Så det känns ju inte så jättevant nu längre liksom att göra videos eftersom det var en vecka. Känns som att det var längre faktiskt. Jag vet att det finns folk, jag vill inte nämna namn, men som har YouTube-kanaler. Vad är det? Man hoppar på stället upp sen, men... folk som har YouTube-kanaler men inte tar tillvara på inspelningstillfällen. Det är lite tråkigt så att inte de gör Let's Play på sina favoritspel men har inte lagt ut någon mer. Så det är lite tråkigt och medan jag istället känner att jag bara en vecka liksom nästan klättrar på väggarna för jag ville köra vidare. Oj, så. Nu kanske jag tog fel håll, jag kommer på nu. Vi får se. Simbanor. Och som vanligt så blir jag av med svampen också. Som vanligt så kör jag med kontroll också. Jag ska se om jag kan visa den sen för hur den ser ut. Den är väldigt lik en Nintendo-kontroll. Kom igen, ta mig inte snälla. Please, I beg you. Blinkande glödlampor eller någonting. Nej, det är inte glödlampor, det är sån här maneter av något slag. Kom igen, låt mig inte dö nu. Inte en till sån. Jag bara fick kolla på den där fisken istället. Och Sprite Slower.
Jag bara... tror inte jag skulle få Sprite Slow någon här, men... Nåväl. Funderar även på att ta en... livestream snart igen. Kom igen, fisken. No! Oh, aj. Jag vet inte riktigt när, bara. Förhoppningsvis nästa vecka. Oj. Där kanske faktiskt spela igenom Ocarina of Time, kanske. Fast på GameCube då istället. Jag vet inte varför, men jag bara fick något sug över att spela Ocarina of Time häromdagen. Och jag tänkte, jag kan ju lika gärna vänta med det tills jag... Nej, kom igen. Till jag livestreamar nu. Jag fattar inte varför, men ögat rycker lite. Brukar göra det ibland. Jag vet inte om det är för att jag är överansträngd eller om jag är trött. Inte fått någon sömn. Nej, det var rätt svar. Fast som... Nej, skit i det där. 27, okej. Okay. Åh. Okej, okay, vi försöker att ta oss in genom den här dörren. Och längst bort till höger tror jag faktiskt det är. Jajamän, det är det. Boing, boing. Och hopp. Svamp. Ja, vi ska till vänster. Jag undrar om inte jag ska så här. Ta en. Nej. Nej, nu gjorde du fel. Nu gjorde du fel. Jag funderar bara vad jag ska. Pinna på. Tredje här tror jag. Nej, fjärde då. Var. Och sen så. Så. Och sen massa pengar. Så vi kan samla massa extra liv också. Jätteskönt. Eller massa men. Två, tre stycken kanske. Nu är problemet bara. Det är nu det riktiga problemet är. Ett löv skulle jag behöva. Och jag undrar. Här kanske. Alltså. Vad händer om jag hoppar? Nu är det farligt. Vad händer med så här? Åh. Nåväl. Ska vi kolla. Sker inget. Oj, vad var det där för lagg? Det var något nytt. Skapa nytt klipp. Jag vet, jag fick ta en p-vinge. Det är inte för att jag fuskade. Det är för att jag, det är det enda lövet jag har. Kan vara så att man, jag missade. Missade att man kunde faktiskt ta ett till löv. Ska se här. Jag undrar om inte det är i ett kryss eller något sådär. Jo, oh, det där krysset eller plusset där. Ska man flyga uppåt. Och så finns det en tunna här. Jag känner att jag nästan håller på att somna. Jag vet inte varför. Och en sån här. Så. Så. Väldigt simpelt och enkelt. Simpelt och enkelt. Bra blandning. Vi kör de här två grejerna, memoryt och spargrejen, och sen så får jag avsluta klippet där, tror jag faktiskt. 10 kronor, vi fick något. Yes. Ja just det, kontrollen skulle jag visa. Den ser ut så här, jag vet inte om ni ser det, men den är väldigt lik egentligen en Nintendo-kontroll. Så att, och jag är väldigt nöjd med den också. Köpte den för typ 200 kronor på Retrospelbutiken var det nog, tror jag. Kan jag rekommendera. Stjärna. Blinka lilla stjärna. Kan inte ligga här.
Vad varmt det är här inne nu. Trots att klockan är 10:30 just nu. Kom igen, stjärna. Kom igen. Svamp med en partyhatt. Och huggtänder. Ja, jag får nog avsluta klippet där faktiskt innan det blir för långt. Tack så mycket för att ni har kollat idag. Kommentera, subscribe och likea. Så syns vi i nästa klipp. Jag hoppas att... Ja, jag släpper detta imorgon då. Som sagt, imorgon lördag. Ja, tack så mycket. Och följ med på Twitter också. Ha det bra, hej.